Här, jag vill börja med att presentera mig. Jag är Antoni Merian. Jag har jobbat med konstnärerna Delta för 2 år nu som projektkoordinator. Jag ska inte berätta mer om mig själv då jag lämnar ordet till konstnären, deltagarna i projektet. Från Stockholm och Norrköping för att presentera sig själva. Jag kan börja med dig, Nasrin. Ja, hej. Jag heter Nasrin Tariz och jag kommer från Iran. Jag har bott här i många år. Och jag jobbar grafik. Jag är grafiker. Michal Hudak heter jag och jag kommer med i projektet som mentor. Och ja, jag samarbetade med Nasrin här i projektet. Jag heter Margareta Brandin. Jag är bildkonstnär från Norrköping. Medlem i KRO, medlem i Konstnär Delta och god vän med Sado Sahar. Och jag heter Sahar Borman. Jag är konstnär och jobbar i det här projektet. Jag är koordinator i Östergötland och driver ett konstgalleri i Norrköping och är ordförande i konstförening Vodkan. Hej, jag heter Saad Hajo och jag är satirtecknare. Jag föddes i Damaskus och jag bor i Norrköping. Ja. Tack. Vi kan börja med dig, Nasrin. Jag kommer ihåg när ni var den första par vi matchade i projektet. Vi träffades på Kulturhuset 2016. Jag och Ola satt med Nasrin när hon berättat. Så jag har bott i Sverige typ 20 år nu. Jag har lagt ner min hemsida och jag vill inte fortsätta som konstnär. Det är väldigt svårt att vara utlandsfödda och konstnär i Sverige. Hur ser situationen för dig nu? Det har gått bra hittills de här 2 åren, det kan jag säga. Och jag har en hemsida och jag är med Grafiksällskapet. Och jag är i Grafiksällskapets verkstad som då har introducerat mig, nummer 4. Så det är på gång. Michal, varför har du valt att gå in med som mentor i det här projektet? Ja, jag har fått ett mejl från KRO för ett par år sedan. Mm. Och jag trodde först att det var obetalda medlemsavgifter. Men sen läste jag lite och upptäckte att det här är något som berör mig också, eftersom jag kom också som flykting till Sverige för ett antal år sedan och med hjälp av svenska kollegor så kunde jag komma in i olika sammanhang, KRO, Svenska tecknare och Grafiska sällskapet, och där möter jag flera andra konstnärer och de med sina tips och med sina råd så hjälpte mig ganska mycket, så jag tänkte att här vill jag också ställa upp och jag kom sen i kontakt med Nasrin och vi började träffas och sådär. Det är spännande. Vi återkommer till det, men i Saad och Margretas sida är Margareta en svensk konstnär som kom som kollega i projektet och Saad som mentor. Det är ju väldigt intressant. Det visar att det här projektet är inte för någon som ska hjälpa någon annan på något sätt, men det är bara för konstnärligt utbyte. Alltså det kan vara en svensk konstnär som känner sig utanför konstscenen i sitt lokala nivå som behöver ju tips och råd, även från en utlandsfödd konstnär som har varit verksam. Jag vill börja gärna med dig, Saad. Hur du och Margareta träffades inom projektet och vad är känslan nu? Skulle vi berätta först eller visa det som vi tänkt? Jag kan kanske hjälpa till att visa någonting vi har. Vi startade svar. ett möte mellan Margareta, du kan stå där kanske. Vem? Och Saad. Mikrofon. Ja, vi har tänkt så här. Innan vi möts, Margareta och jag, då har vi gjort massa grejer från olika sidor.
Här ni får i pausen kanske titta mer om ni är nyfikna. Vem är vi och vad har vi gjort? Tills det i mitten som Marika står nu. Det är punktträff 2012. Då kommer vi vidare att berätta om. Nu var det för dig, Margareta. Från din sida, hur ser det? Vilket då? Mötet eller? Ja, men själva mötet och varför tänkte du det är viktigt att komma in med konsten att delta och vara med? Alltså, Sand och jag, vi har ju på något sätt agerat, haft en interaktion från 2012 och sen att vi nu är ett sånt här matchat par i projektet. Det är ju mer att sätta ord på någonting som redan har funnits. Och det vi säger att Sally mentor och jag är adept eller kollega. Ja, men det handlar om att det faktiskt inte är så lätt för svenska konstnärer i den svenska konstvärlden heller. För mig har det ju, även om jag har gjort de här sakerna fram till 2012, så har det varit en otrolig utveckling i mitt konstnärskap. Om man tänker sig någon slags parallella linjer redan för handslaget, där man trodde mycket. När jag presenterar mig med att jag är medlem i KRO till exempel, det är någonting som har skett senare. Och mycket det att jag har fått ett stöd och pepp både från Sand och Sahar som är väldigt trevliga och mysiga personer. I vårt första möte, det var ett projekt som Sahar gjorde i Norrköping där man kunde komma och måla en liten del i en större bild. Som blev som ett slags collage. Både jag och min dotter var där och vi målade var och en för sig. Så han gick omkring i bakgrunden och tittade lite så här över axeln utan att vara jättejobbig. Man ändå liksom tittade och sen säger han plötsligt, men för som jag alltså aldrig har träffat eller hälsat på innan, så här, du målar bra. Och sen dess är jag ju väldigt positiv. Sen började vi prata om det här, om vi var med i någon förening och vi har den här föreningen Vodka tillsammans i Norrköping. Det betyder att vi orkar driva kulturen aktivt i Norrköping. Du jobbar närmare till Sand och Margareta. Jag jobbar aktivt i Region Östergötland. Vad har du för frågor för dem? Vi har flera matchade par i Östergötland. Det här är bara ett exempel. Hur kan det? Det är väldigt olika. Vi har ett annat matchade par i Norrköping nu som har utställning i Galleri Gameleon. Mattias Åkesson och Elias Ukube från Västervik och Söderköping. Men det här kanske ett exempel på här kanske du skriver kanske när du föddes. Och det är lite olika konstverk eller bilder på konstverk och vad började du med? Också när du föddes. Ja, och något år till exempel han skriver att jag 2006, ja. Ja, efter jag kom till Sverige, jag skrev här, i augusti plockade jag svamp för första gången i mitt liv. Och det var sant, jag tyckte det var väldigt viktigt för mig, kanske till alla andra det är självklart. Så det, ja, så det här rättsmöten, när de träffades, då vi fick jättehjälp av det här att konsten att delta, att vi har nu liksom hjälp, vi har någon som tips och hur gör man, och det har blivit väldigt stort hjälp till både ni två. Och sen vi fick extra hjälp av konsten att notas att de här deltagare som bara träffas ibland och vet inte vad ska vi göra, vi tar fika, vi dricker kaffe, vi diskuterar, men vi vill göra något, vi vill göra någon aktivitet istället eller så. Då vi fick som konstförening också medel från Sveriges konstföreningar genom det här projektet Konsten att mötas, och vi har gjort idag det här konstverket och vi har en annan utställning. Så det är väldigt givande och vi tycker att det för oss som konstnärer, det är bara början. Vi har mycket att göra, så vi hoppas att vi kan på något sätt kunna fortsätta. Välkomna tillbaka till Nesrin.
Josefin och Michal. Hon pratar om aktiviteter. Ni har varit med och deltog i olika aktiviteter. Vi hade under projekt, två projekt framöver. Vi hade ju regionala träffar, vi hade portfoliovisningar och sen många, många utställningar. Speciellt för dig, Nasrin. Kan du börja med alltså, var de aktiviteter vi hade viktiga och relevanta för dig som konstnär? Tack för projektet och resurser som fanns. Då fick jag många konstföreningar som visar intresse för att jag ska ställa hos dem och ha workshop. Och det här projektet som vi hade i de här två åren har varit väldigt rikt. Och min son fick en dagbok när han gick i skolan och han skrev i dagboken: dagen var bra. Och nu säger jag att projektet var bra. Men den här jag lägger till lite, och det är på grund av resurser, kan jag säga, pengar. De hade fria val att välja mig. Och det var någon galleri sa till mig att tack vare till en journalist, tack vare den här konst att delta, gjorde att jag valde Nasrin för att komma och ställa hos oss och ha workshop. Och den här workshopen var, hon skrev i mejlet, det var bäst att det hade hänt för alla som var där. Så den här projektet är inte bara bra för mig som utomfödda konstnär, men för konstföreningar som törs och väljer oss. Därför de också får en annan vinkel på konsten. Och det var tack. Det var resurser tills nu, men jag vet inte. Som Caroline sa i början, alltså, syftet med det här, att konstnärer från nätverket Konsten att delta ska vara mer synliga, publiken som besöker konstföreningen ska få se någonting nytt och kul. Michal, du har i omställningar? Ja, för mig var det också mycket positivt att även jag fick ställa ut ibland, och då var det på Hub, en komma punkt, och sen visade jag min portfolio och då kom olika representanter till mig och bjöd in mig, så att även jag hade en möjlighet att visa mina alster. Ja. Ja. Alltså under projektet Konsten att delta och projektet Konsten att mötas, vi jobbar för en presentation. Alltså båda mentorer och kollegor var nominerade till samarbetet, och det var själva konstföreningar som bestämde vilka konstnärer de vill samarbeta med. Vad jag, alltså jag har jobbat med båda projekt, och vad jag tycker är väldigt roligt med det här. Alltså förut jobbade vi i Konsten att delta, vi hade två eller tre utställningar under hela projektramen. Väldigt centralt, stora, ganska stora städer, Eskilstuna, Norrköping och Stockholm. Med Konsten att mötas, våra konstnärer hade chans att ställa ut i konstföreningar ut på landet. Det var en konstförening i Värmland som hade ett väldigt, väldigt spännande utställning med samlingsutställning, kan jag säga, med 5-6 konstnärer från olika delar från Sverige. Alltså det här tycker jag är väldigt viktigt, att inte folk som bor i stora städer kunde se vilken kvalitet och vilken konstnärlig uttryck har deltagande konstnärer att delta har, men även folk som är långt från stora städer. Det jag tycker är väldigt, väldigt viktigt. Jag vill avsluta med att tacka alla er. Det har varit en spännande resa för mig själv. Hoppas att det har varit så för ni också. Jag undrar om Sahar har något att säga i slutet? Bara ett ord, att jag fick förra veckan ett telefonsamtal från Finsvång, en kultursekreterare. Hon sa till mig att vi har en ny konstnär här, hur kan du hjälpa henne? Så från en konstnär som kom till Sverige, jag visste ingenting, hur kan man göra nu, att en person som hjälper andra. Så jag är jätteglad över det här. Tack.
Tack så hemskt mycket. Och vi har faktiskt några minuter till innan kaffepausen. Och jag tänker att nu kan ni fundera lite på frågor om ni har någon i publiken. Men, och jag tänker att många är kanske nyfikna på hur bär ni er åt för att matcha ihop konstnärerna? Det har varit en ganska jobbig process för mig i Stockholm. Jag har typ 180 konstnärer. Alltså från bägge håll, mentorer och kollegor. Alltså jag måste gå in manuellt inom hela informationen de lämnar in. Vilket konstmaterial de jobbar med, konsttema. Alltså jag försöker att matcha ihop. Alltså vi har en frågeformulär från början där konstnär kan fylla i. Jag tar ut den här informationen, kolla. Alltså i en av de frågorna, alltså hur gammal är en konstnär, vill du träffa samma kön, alltså vi försökte göra det lite enklare, men det är fortfarande att hitta en rätt person till en utlandskonstnär eller en mentor, det tar lite tid, ja, men det har varit spännande, alltså att vara med på första träffen och sen se till att en träff händer, och det är spännande att se hur situationen förändras från träff till träff. När vi träffar dem på regionala träffar till exempel och frågar hur det hade gått till. Det har varit spännande att följa upp. Ja. För oss, för mig till exempel i Norrköping i Östergötland, jag har tur att jag har ett konstgalleri. Så jag bjuder alla till olika utställningar, så där kanske vi tittar inte bara på vad har skrivit det här konstnär på pappret, att jag vill träffa en kvinna eller en man eller en målare eller så. Utan vi får titta, men ofta man ändrar sig när man träffar så här personligt. Så vi försöker ordna träffar också, att man får träffa, titta på andras konst, eller vi skapar kanske tillfälliga konstprojekt där man kan visa också sina konstverk, och ja, det här konstnäret låter spännande för mig. Så det blir liksom annan känsla att träffa så här personligt, men bara på grund av att vi har plats att träffas, annars det blir svårt att man måste matcha dem bara på namn och vad. En kvinna till exempel, en konstnär i Norrköping, hon ville träffa en annan konstnär, en kvinna också. Men i galleriet hon träffade en ung konstnär från Iran. Så hon sa, ah, den här killen vill jag. Så det man ändrar sig, man får göra det här. Ibland man träffar flera konstnärer, det går också. I början av projektet i Norrköping, vi liksom ville inte följa vad Ola ville. Utan vi träffade ibland kanske fem konstnärer, vi åkte till Mika Lifner på landet och träffades där, så det är jättekul, och man behöver inte måste, finns inte måste, utan att man är fri att träffa och göra sad. Ja, när Antoni frågat mig om jag nått konstnär att delta, när du träffade med Ola Olin och jag, det ordet har påverkat mig faktiskt, delta, kom direkt ihåg det. Nilens deltat heter det. Det är floddeltan. Och det är största delta i hela världen som kom 230 kilometer brett. Sen frågade jag mig själv, vad är det med integration genom konst? När vi kom hit på tåget, så har Margareta och jag från Norrköping till Stockholm, tog jag med en bok, en författare från Argentina, Manguel, Alberto Manguel. Och började jag läsa, sen fick jag höra som vanligt att tåget försenat. Vad hände vi då? Så har SMS-er direkt Ola och Antoni är på väg. Margareta kollar trafikinformation för att se, och jag fortsatt läsa. Jag tycker integration betyder så här, tycker jag, att fortsätta vad det är du. Fortsätt med, bara med det, med andra eller med dig själv. Är det någon publiken som vill ställa en fråga? Så. Annars, ni förstår ju att det är den här matchningen och mötena som är hjärtat i projektet. Och då kan man väl säga att vi får ju faktiskt några minuter extra på kaffepausen. Marika vill säga något? Nej, jag bara tänkte att du skulle berätta lite om det här projektet, En gränslös blick. Ja, det här är också en utställning på Norrköping Konstmuseet.
Vi fick en bjudan också som konsten att delta, att välja några deltagare från konsten att delta, att ställa ut utlandsfödda konstnärer i Norrköping konstmuseet. Och det är väldigt stort för oss att utlandsfödda får möjlighet att ställa ut på ett konstmuseet i Sverige. Så det blev namnet Engrös gränslös blick, och vi var tre konstnärer, utlandsfödda konstnärer, en från Eritrea, en från Syrien, och jag fick vara med också som konstnär från Syrien också. Så det var stort, och under två månader, cirka två månader, vi gjorde den här utställningen i samarbete med konsten att delta och det här konstföreningen Vodkan som vi är medlemmar i också. Så det var väldigt spännande. De sa där att det är många liksom, nya besökare de fick på grund av det här. Därför vi har liksom, fick tolka Norrköping konstmuseets samlingar från annat perspektiv. Ja, för mig till exempel som en person kommer från Syrien och är krig i mitt hemland nu. Så jag tittade på Norrköping konstmuseets samlingar och liksom valde de här motivstäder, konstnärer som målade städer från Norrköping, och försökte jämföra med de förstörda städer i mitt hemland. Så på det sätt kunde jag ta en. Så det var väldigt stort för oss.